Dale, ya se me quita la emoción. No te quedas más para. Dale, yo. Fick jag precis en väderrapport också. Morgondagen så verkar bli väldigt bra. Det skulle vara kul att flyga en bra bit kanske till Abisko. Sen på söndag så ska det vara ökande vind, ganska kraftigt. Vi lyckades få ner allting, nästan allting, i Sela. Jag får gå ner till sjön där och hämta vatten. Dalen, det kanske inte ens går. Jag har faktiskt plockat några meter. Jag kommer in i Vistadalen, så nu är det no return liksom. Så att jag vågar sticka över här. Ja, nu är det dags. Men landar i dalen där framme. Idag har jag ungefär 2 dagars promenad. Och det skulle jag helst vilja slippa. Det händer ju någonting i luften i alla fall. Det är inte direkt behagligt. Det funkar! Thank you.
är jag någonstans? Nu är jag lite vilsen här. Och flyga från Nikkaluokta till Abisko! Där ligger Abisko! Jag har flugit från Nikkaluokta till Abisko! Ja, det går att flyga från Nikka till Abisko. Fan vad coolt. Där nere på myren landade jag. Lite vått men framme. Det funkar. Åh, jävlar vad det blåste. Fy satan. Jag har drömt om det här i flera år. Och så bara gör jag det. Ja. Nu gör jag det på 3 timmar. Men det var perfekt vind. Ganska stark. Inte så mycket termik alls faktiskt. Det var mest vinden som gjorde det. Otroligt vackert. Oj, oj, oj. Så... ja, det här var riktigt läckert alltså. Jag är så nöjd. Så jädrans nöjd. Det ligger Abisko turiststationen här. Ska jag gå ner och sätta mig och ta en öl och bara njuta. Wow. Livet är bra. Härligt. Visst är det?